välkommen till FM och i Boccia här i Belgien utröden Ronavik. Vi med har vi han ska ha gjort. Du är fyrskipare och så stor entusiast, Boccia entusiast och till dig som heter kanske har inte fortälja om vad Boccia kommer ut på. Ja, Boccia alltså i förrjun är det mest folk i rörslomänningar här som spelar det. Om du känner det nog, det har varit sunnan för färra så sitter några äldre herrar som oftast då spelar petank eller något som Luigi står den på Boccia. Här man häver en jack och en kvitanbult som man börjar vid. Onkel kan skjuta till curling, det minns syndrom curling guys, ne? Och det har vi just här i Västerolympiaden nu. Ja, med landa. Här man börjar börjar vi en kvitanbulte, kastar han ut och så handlar det stort sagt om att komma så tätt efter som kvitanbulten som möjligt och hävda ut två bultar eller trutchar som är tättast är en hinfär och en bult att rätt så fart och trust i för ett sätt kan man kalla det. Och till halt stort reglerna. Tar enkelt ta man hickor så att man två spel så halter man då reglerna. Vi spelade Destiane och jag kan så lycka fortälja för att falska Jack. Ja, du är så spänd på att det ska fortälja det. Jag är spänd på det, tack kan det. Så vi spelade ett sätt här i vant tror jag men så säger nu alltid vi ska spela ordentligt. Ta ska in och ta kickside mer. Ta första bulten och vi vann till tror jag ett sammanlagt. Och jag hållde till att man två sätt så då tog Morla min mannagång med spelen. Så hvis vi färra att hitcha efter omkron hvis vi får ganska ja, det ser det. Så vi kanske så jag vet han Jaco, Marius och Dan Jaco spela. Nu är det Marius som kastar, heter tar vi rörstarna. Och här så jag vet att Marius kastar en rejanbult men han blir lika närmast. Det vill säga men jag vet inte om det är klippt och rätt samman här. Nej, det här lukar som det här skiftas in i mitten men ja. Men vad de allting är så hvis börjar sen vi börjar efter vi kommer in nu basketspelen är för en gång. Ja. Och nu switchar vi till hesa boar. Och här är ju en bulk för sig. Hesa är och vi tog vi röstarna. Och här tar jag nästan att säga att hej till spalt mot dem tror jag blir halva real. Nästan kvar för. Kanske det vanst en av touchlistan. Tar spela som oftast ölja väl tar brukar länge att ta koncentrera sig tar ha en ofta en god taktik till att spela. Här emot tar vi spelar vi röstarna så när vi människor här så är det ofta när lösender Det huggar sig med reaktion. Det har det stortligare. Det är inte alltid så farligt om det tappar 6-0. Ofta kommer det flänna till det och tapp 6-0 här i vet kanske inte att det är så öliga väl. Men som sagt det är så just ner det handlar om hugga sig. Det som människor sitter och spelar tar hugga sig till att spela. Och då ser till honen där snurr som vi där ser namn framföringar frästes sig att tar punta bridge gånger här och han går rätt högt på det och men det som är bit mest ju till att kanske tar som är har rörsel tar brukar ganska näck långt tog än resten av sessionen det. Ja, som sagt har var ju ösnä man kan säga att det är sånt taktik på ju ösnä. Handlar det om kvar du kastar bollarna och hur du kan lägga där fyra. Du har då en kvitanbult som du kastar ut och den första bulten du kastar ut lägger sig över väl så kan det vara otroligt riktigt att komma in efter en dist så sån här ordentliga. Och tog brukar tar ofta en också nekva tog och på att kasta och flyta sig. Där här var ju ett lite ökat att stanna till en meter brett och halva annan meter längt efter och fram. Så det är inte ökat där här var att stanna så och tracka där strikna så får det utdrag och det ger oss tid till hin. Så det ska lukka som passar strömliga väl på. Jag såg jag banan halvvägen utskornan och det är alltså det ganska vi öppnar så strik någon och jag som höllen ringta så men det är en svart outline och här ständer Boccia och han så går runt och så är det några maskörer inne i fältet någon. Ja. Så man ska vi hålla sig till och det blir att spela en akkurat där. Det är så att det är välvåniga spel att det här är lite V så snart framman. Och det är mest till han kvita eller till bära han kvita bulten han skall ut ta kvita eller ta väg som är nog så tatt vi här som spelar en stanta som vi såg. Här ska ta kvita bulten ut för över agility att ta väg som vi såg här.
Men alla hinna bultarna kunde bara vara innanför. Tar stadigt giltigt för dem, tar inte för att domma sig kvitt strykna. Och nu startar han vid kvita bulten. Han startar vi Mario startar vid kvita bulten här och han lägger han helt ut i sina vänstra sida. Till för att få han så läck väck från Dan Jakob som möjligt. Och tar standa där i kvarsen fältet och utgångssön hade kasta. Ja, tar ju slått att flytta sig ut i fältet. Och det såg jag nu att Tja Marius är den också lagt att kasta han iver till sina alltså innan sjöja. Här alltså möter Dan Jakob och lägger han öliga väl fyra i ösnen så det blir nog jag tycker vi såg jag nära bollar från Dan Jakob. Han runt jag skumpa helt han kvita veck. För att släppa till. Och nu slapp han så lysen till tattar i ett. Han fick flottan han kvita lysen till och nu lägger han så in i mitten här. Och nu är det alltså Blaver som är framför. Nu är det Blaver som är framför. Det som man också tunna skär tar i bulten ligger så tätt vi så ut vid kanten här till det att man kan ta gör det två östen både mer. Du skumpa i bulten och där. Nå ja tack, jag helt du har glömt det, ja. Så att du fick stan lugga som in efter amin. Ta bulten för där banan som har lagt in i crossen som är mitt av banan. Och så spelar man vidare härifrån. Det händer ju först så det att ha i jag ser anknar då öl i hövonstöj som man hittar på YouTube till förfärliga stort legit. Och jag husar alltså nu är det här är folk vi säljer torve och vi ankar männingar här och kvar så kan för tutning häver det här för dig att släppa ut här och räna sig. Det är stor antydning. De älskar det. Det är det är lustkvaliteter. Det är lugga viktigt som chatta här med att släppa spela innan dra dem och vikna. Och chanserna är det ganska viktigare än det. Det är så mycket utrott så hög stöj som man kan alltid. Och de damer där otroligt väl. Nu har vi undervisat kvällskola i år och vi har varit en 14 som har varit tillmält där. Jag tror det har varit mest så har vi varit 14. Och de gänga det på vid Löv och så allt. De möter klockan 4 och tejer och ligger med 6 och till fulltrön. Det är otroligt stort. Det är viktigt. Det är kvaliteten alltid. Det är ju en ordentlig och en daglig dag. Vi vet att mittlen och örn utåt och så för snutt och svika. Är det kan man säga. Är det samma den där? Nej, jag alltid inte. Alltså inte här som vi där vi som jag plejer säga fortäljarna så övertar i spalt upp. Jag lagt man redan efter och så kom en dam hon var öliga glad hon har akkurat tappat 6-0 mot Rönnö. Hon helt var fantastiskt. Hon helt var ordentligt stolt att hon har tappat 6-0. Inte tror jag att hon läser nog att hon har tappat men det har varit att hinna vunnit 6-0 och det är och glad hans vägna. Hon var glad hans vägna ja. Här vi ganska morgligast och kvar vägna tar vi vinna som så att det har gjort nu när cheferna du har lugg som målade ut att du vanns med Botcha Janne. Ja. Men nu så jag efter Iver Marius och Dan Jakob att det är otroligt hårt. Nu är det två rejbultar efter halvtid. Och en för nere huka här så ja, Dan Jakob han helt de hade och inte hur så allvarligt det kan vara att det ser ut som Marius över ganska trutcha bultar tattare. Det går surt för halvtid. Så att det känns det på spel. Ja, det är Dan Jakob blir över öliga år. Han blir över rinkra slåa. Men Marius är en garva med och han spalt i neckvar. Ja, nu får jag så checka att domaren säger han för att tälja nu han till han till 2 rejer. Det blev bara 2-0. Det är inte bara 2-0 kan vara också neckvar nu. Men jag tycker att Dan Jakob är ganska nöjd att det inte blev 3-0. Och just det här så bara samma vi är det 2 minuter som är i bulten för sig själva. Ja. Det är tror jag känner inte en dam hon är ju först men jag vill fiska jag vet inte vilket namn känner vi men Dan Jakob och Marius och Peter Marsten har spalt i flera år så har en namn fram och jag kan tälla en som spalt vi i Nekvar men han är kör vi till sista år. Och hittar vi så efter resten av fältet någon kvart är status vi känner ju Maiken hon har vunnit ja ta det är nog grått runt nu. Maiken är sport Maiken Jani hon öjer till nog snägg morgon är hon har ju 2 förmästerskap 2 förmästerskap det är helt hon 8 år. Men hon har ju ett otal av medaljon. Hon har vunnit ett otal av kappingen i Jöknon Nekvar. Alla de åren men som är över vi och i Botcha har det största vid Maiken och Onsma och kappast.
hon är näka äldre, hon är ja, men det säger hon är också 64 när man för när. Hon spalt en kvar. Hon är very förmästare i halvtid 5-4. Så är Joanna av Stronton, hon är ösne vi i Noxon kvar och vet inte om hon är några förmästerskap men hon är gossor och öliga gå. Och så har vi en som heter Hilto. Hon är ösne helt där uppe att hon är inte yngre, men jag tycker att hvis hon inte gör en varje år så är det något nästa år att hon får att tryck vi koppa eller Maiken av vissa trådene som där största öja. Men så har vi har just här i år mot till onkra andra vi har dolt vi har en divisioning garden har vi vet ganska börja några sånt på bulkaspellet. Här vi dolt det upp i 2 bulkar först. Och det är simpelthen störst meta det. Ja, det är en störst mätning. Här vi först kasta 6 bultar. Den första bulten vi kasta över 3 meter ut. Den nästa bulten blir kasta över 6 meter ut och 6 meter ut och den sista blir kasta över 8 meter ut. Och så handlar det om att komma så tatt det hur som möjligt och så rocknar man med allt hela 5 centimeter. Och så delar man upp i en A och en B-bulk efter tog. Och där gör man simpelthen för att det ska bli näka stortligare att spela till Ötlund till att som sagt så är det man kan säga favoriterna i första är Ron och Maiken och nu är det så Hilta och kanske Joanna Ösne. Och så har vi den unga Alexander som Ösne i Färja kommer för sig alltid han är 16 år så om några år så tycker vi han Ösne kan vara vid till att kappas av mästerhet. Men så blev det en stortligare så med till annat Tower Pontabridge och Termina spela som Färja en B-bulk. Och tar nu spelat Tower akkurat mot systrarna och det ser ut som att han är i Färja vinner mot systrarna. Han tycker onka fänkar här. Nej, han är en goda samling mitt av min här. Han tar lika rörliga var fyra så Tower lötna. Han är omringar av folk. Ja, han tar större. Jag spurte tar en kapping för gång går sen fram att för gänga. Han helt det var så. Han skulle bara för att komma han skulle spela så ser jag hur finna det ut. Så säger han, jag ska bara fortälja om finalbanden är så visste jag att han skulle spela. Så han är gott så klar. Han är alltid klar och han är gott så vi vinner kvar. Och han tror en gåan där ett ordentligt gåor. Hvis han tar löt när han koncentrerar sig han är otroligt gåor. Och i omynde mer att Lucas som vi och Öron så är det en färla kappingar element ju just när ta kan isen få den svarta fram och jag kommer så ska vara. Det kan det gott. Man har ju se omkran omkran sälja att som ganska då ordentligt väl. Ta det gånger lite tror jag det styr check så kunde det lättliga bli rättliga frustrerade. Här har vi en domare som täller här. Och det blir spännande och tar skulle stanna in i fältet och så. Tar skulle stanna. Det är in i sjön banan. Här så jag vet 11 han ständer och hickar efter mig han. Alltså han har öra mikrofoner gör. Han är säkert musik i öronen med han lägga. Jag hoppas det. Det går så en regel i internationell om botcha är att ringa telefonen eller att du får ett sms med att du spelar så vill det räknas som ett ivetrak. Ja, vi tittar för svik. Tittar på väskan gärning. Jag ringer telefonen så är det ett ivetrak. Så det är till harsta kontant. Det är det vara så. Men nu sa jag inte vad domaren säger. Nej, men han säger ju att det var helt nökter och samtidigt domaren och han har skämt den färdaste. Men han kommer nu, va? Ja, jag vet inte vad det händer. Är det en ordostad med domaren? Nej, det tycker vi inte. Det har vi inte upplevt och nu gör det så det är också inte vi. Domaren ser helt inte särskilt stressad ut så. Men vi såg ju gossor att det är 3-0 till han den här blåa. Jag har inte namn i honom. Jag vet inte vad han heter. Det går så 3-0 till den blåa 11-18 för 3-0 och så man kan skilja frustrationer i elven ganska. Det kan vara men det har löst sig nog. Elvens möjlighet är gå och läsa.
Men här är en öjlig aktiviteter i höllen. Alltså Ja. det är här neckfolk som spelar och är det alltid lucka nämnt halda kilo då? Ja, så här är 30 folk som spelar. I det. Till alltså inte 30 ta spela 12 folk sen. Av 6 banor. Och det är 30 lottakare, 26 i folk vi männigartarne. Till 14 i bölge A och 12 i bölge B. Och så är det 4 vi röstlarna. Men vi har här är då 6 domare som dömer samståndes. Tröntor gånger röstning och skiva 4 Uidrattar Rajovic av Parasport för och så har vi lärare så jag också goda kontakter. Jag har finns ju tjej damer kända flöska lökmanna brett. Jag hjälper till som stanta och hålla styr av talven av kvar en bana. Så det rycker omöjligt väl till ser ut att köra ordentligt väl. Men så jag vet inte så öljande akkurat. Det är nekva distrikt gång till sen och Ja, vi det är sån där roadjob men vi får att vad ska man säga, vi får att minka horisonten jogna sen man lite löte tar vi komma till ändan av backaspelen och halvfinalen så får det nog en bana och i löten är det ganska det händer öljande ekvo ganska sen då över skolan. ja, det är det. Nu så jag vet akkurat nu så jag vet att han blåa här hon är för vi vinner 6-0 till alla bultarna jag och Anno är ju långre veck än där blåa. Och tar man vinner 6-0 så är det ringt att komma åter en dist. Nu vet jag inte om det var första eller 17 att det var det första utkastet jag hade så att det var bara det förra sättet kan man kalla det men det ser ut att ända 6-0 och för en mata. Och hon är glad för att jag fotografen när jag för hon vinkar i den fotograf så hon är vunnit. Ja. Det är Dalima. Ja, det är och Johanna är att ta med runt och spela här så men vi kan alla ringa det här. Ja. Ta vid allt om. Vi såg ju snacka om hinner för när jag vann att här innan dra kappen i Rona och kunde chans 2-5. Ta kom som lön för att klara nämligen ja. Jag tror sagt han glömt allt om det. Du vann en innan dra kappen. Nej, vi vann det. Vi vann brons så men det är nästa medaljen jag finns en innan dra kappen. Så hon stände klart det men någon än. Hon har inte glömt helt då. Men det har inte sövna att han skulle en mävare av Estarmen skala för att jobba det kom. Ja, nu är det ju så där Estarmen men ja det var en så här som skulle hjälpa det kom bättre så. Ja, det var Christian Ökne Jakobsen som skulle till för att skora de flesta målen. Ja. Och det gjorde han nästan väl. Men vi vann till 8-0, det minns det. Det här är inte tacka fel. Det var Arne 2 första mål, det var Arne och Arne karriären började i bra. Det var faktiskt mer än en vart större talent i fotboll alltså som utspelare. Man skulle nästan tro jag betalt för att sitta där, men det har vi alltså inte. Så det var Arne. Men så jag vet att Johanna Svider och att Johanna är så jag vet att hon kastar en boll, hon lägger den bort att rätt där och hingentan ja, jag borde vidare snöjter hon är gött då. Hon är minst inte snöjter. Men hon är väl så gossor då så vi såg nästan bara hon har en troblöka vi har släppa helt att rätt där. Och i mån till det förra spelet kommer Stefan säga här det kan inte lugga väl. Nej, här det kan inte lugga väl. Vi såg ju för fick 5 poäng till förra. Men som sagt så är det 5-0 till Anna och Johanna ska så få alla sina 6 bollar tattar för att vinna och det börjar väl men det tätt så runt om här. Det blir värre att få alla bollarna att rätt så. Och Trende Loisas var sagt att inte att spela allt och knalla till. Jag så hon får ju hon ska ju ha snäckors mål den för. Hon ska ha största alla innanför för att ha några möjligheter. Vi såg att hon spelar ju det väl på nu men det är nog inte nog till att vinna disten. Hon fick 2 bollar här så hade disten ända 5-2 till det. Men hon också det får inte det super det lockar. Ja, här såg jag vid mellan och klippta vecka men vi såg lugga som utrottar andan till tack för disten och smil och till glada för teater och till det som för mot vi kommer till otroligt luftsjottande där man sen rycker och är vi och dömer till glädjen över vi glädjen att spela glädjen att hugga sig och vara samman och vi kunde gå så last också när kvälldagen. Ja, och som du säger Arne att vi hade säkert finns ju Arne maskiner för att spela batch mot flera av dem och som då sen ju det lustjottande det är ju så redan något annat än utåt att lägga ojus ner. Ja, det är otroligt något annat.
du vi så tjus ni här och kanske en 3-2 askvar. Kanske inte så, en 5 askvar. Och så kommer säkert några andra och det är ganska rymligt gott att på inte utanför så spelar den så ju motor. In med rot med den så ju habe. En så ju habe, ja, det är störst så det är så galet jag vet att de har några ivriga än så gör som stannar som domare där så det är också spännande. Jag vet inte om det har glädje sig att det var livet. Men nu så kör vi till 11 från in och den samma banan efter och spelar mot Götedamerna det är mycket dystert. Det gånger simpelthen så kör för sig. Det gånger så kör för sig. Vi så just ni 11 har ett öliga gott kast här. Han fick skumpa den kvita att han blåa lösentur och lagt han på att rätt och kvita och han vill ringra fjärna som bulten här. Vi så ju för flottan och picklösentur men det är bara millimeter agenten. Så det här ligger säkert till att 11 har en bult efter. Och hatta stiger för 11 han har så två bultar att rätt efter att men nu ska han chansa sig så han inte för att kosta sig själv en stig. Det är det som man ser öliga ofta det är att man flyter sin bulten han måste göra det ja. Det är det som man ser öliga ofta. Det som det östen kunde göra att bara säga att nu har vi kastat mina bultar i först just snacka i Jervis här. Men efter det här till hvis vi delar upp på bulkar i bulk är det nog fler som gör att det är men bulk B handlar det simpelt om att spela och ha det stort lite och det ja. Man kanske mer rationell i hinne bulten. Det är man också ja. Hvis det handlar om vi ska kasta 6 bultar så ska vi kasta 6 bultar och skump jonkran in flit i och så bröt på och som inte till min egna firman jag tar just vi här. Det är en passa spel men ta ut de favoriten spelar så gör det i Scholtan att det hitcher och så först just mer så ser det stitch nu. Akkurat. Och skulle vi lycka ta fatter och nu så gör det daman unga daman kastar det 11 börjar i spelet och han börjar så vi kastar det kvite kulna och set 2 om vi skulle kalla det där. Ja. Det börjar hon och det är 6 bultar past. Ja. Nu är hon kastar in och hon får nog slängt väck så kastar 11 så han tattar på nu ska hon så röna komma upp att tattar i 8. Det gör hon så. Nej, det gör hon inte vid nästa bult så kan hon göra det här vid 3 att här så är tatt ut i GTA domaren för att hon inte tattar igen. Och nu skumpar hon så 11 upp att tattar. Så nu kör hon en gåan hon skumpar sin äkna. Och nu tar han en liten mur framför det här reisen. Ja, Lucian det har vi ringt 11 flyta hattar utan att kasta olja harst och hvis vi att du ser en mynd av 11 så då syns jag att hvis domaren var strängare så kunde han dömt han för giveträtt han gånger han har med utan för öch så här en öra med från handen in öra någon och ja han är ja men ja han är lindet men som onkel säger det är inte så farligt helt det är inte så nej. Nu bo efter hövus domaren och det så en bulter som ligger tatta strikne och det så att regeln säger att han nämmer bulten med strikna så är han ute. Inte som fotboll han ska läsa strikne. Han är alltså inte ute i fotboll för han läser strikne och här så för är det så kvar för att han nämmer vi. Och är hända tänk och säger man måste säga att det kan gå högt på det och det är självsagt stolt att följa vi är också avfatt. Jag vet inte om Elven som var dömd för ett landa. Jag vet inte men vi måste följa stövene och vi får ju en uppdatering på en liten löte. Huvuddomaren och friskibarna samlar och gal 2, bana 2 där. Folk skjuter sig under Örskimla ut någon där. Vi blir dåliga att diskutera. Elven han domaren för sig att veta att Kärna går bort så kan han vanta sig ballade.
Gunnar Nolsson ville påstå att det var havspänning i luften och är rätt spänd på att veta vad det var hatta snus om det så att till Elven som blir dömd för några Nej, Elven är inte gal just. Det var det som ena för en händer söndag sådana past. Så vart han ena domaren, han var nöjd att färra. No. Det var här det var. Distrin var livor att det ända i 8-8 mellan Elven och hon är att Marsta i tron. Och nu för Elven och Joanna att spela en dist. Nå, vet du annars linat upp som det helt stora gulna i FM bort. Här var ungen göl att här var bara till att nu mot Trönder Ransfjall stracka till som domare. Och ja, han är just nu runt och han är ute så Rajevic och Parasport i förrjun och som alltså är det gamla ISB. Ja, ISB är skiftnamn och heter nu Parasport. Ja. Och det är nog mest tror jag att det här år som man säger år slutast och år breka det blev ju ett ganska ett sånt där ohappy år till folk har brek och vi tar brukta ganska skövt några år så nu man brukta det här Parasport till ett internationellt år här man liksom här para alltid mest lika det vill säga man ger idrottsgrönar så att det så fölsne kommer kappast av man kan säga jag nog för vi honor man har slags handikapp alltså inte som i golf nästan och men så han det heter är så för folk här man divisioner av folk alltså det visst det till dem så swimming så för vi röstarna så var det i Skipafjällen lev och jag tofton för några år sedan och ta var en dam han var lawyer så att danska linon och så knappt det ser vi gärna i Suchvalt och inte några armar alltså hon är bara alltså som bort ner för Olboan och så säger men så att du har bara ett barn och så nej jag har inte barn. Hon har kostat barn och hon har bara några såna stoppar så säger jag alltså jag vet att du vunnit medaljer i Paralympics i swimming alltså jag måste börja hur svimmar man och så förna flänna sig det har mest som en pushrus det var inte tekniken det handlar om alltså jag så kör som möjligt men hon kappar så i en bulke här som hon var kappast av genomförte vi underföljt vi samma handikapp och så är det några som inte har så stort handikapp att kappa så i en bulke och så har du Special Olympics som är vi till folk vi människor här och det är ju heter ju största folk på människor här som kappas det vi har så han har en bulken vi röst här. Men hvis vi får til desten her så at det ut som om at det var alltså kan det passa att 11 före 4 aktivt sisten här tack mig skjuter. Ja, passar nog. Ja. Desten enda sikkert 4 til 11. Och så är nej att 11 ska alla kasta nu va? 11 ska alla kasta nu ja. Jag vet inte hur. Det ska Talman vaska sig kanske? Jag kan inte ta 3-0. 3-0 till 3-0 till 11 enda jag hattar här utkast i här så. 11 kastar en boll långt ut. Det gör man också när man kastar en boll långt ut. Det är till sånt att inte välja spela att bollen är långt ut i banan. Men kicks att först så som kastar ju Anna ett rymligt gott kast. Det blir ofta när jag syns det värde att släppa nummer till ett gott kast men jag tror jag vet han lägger han lägger han på vid sidan ja. Nu är ju Anna nu tar hon och kastar den här en boll för att som är inte ju nattlar skumpa den kvita i remote till Reja ett att han blåa vecka. Det så jag att han gör det där på här så är hon ja han är kanske två bollar tatt här i ett nu är så inte ordentligt så tatt han ena rejer men så jag allt för den ena. Ja. Allt för den ena. Allt för den ena ja och hon är stadigt ena. Ja. Så 11 han stinger rätt. Han får färra lätt vi så innan ja. Men vi snackar sen om där drömmer man övertracka vi drömmer inte ordentligt övertrack. Men det stora hela så är det när en meter man ska hålla sig innanför och men till 11 lugga Glory. 11 bestämma själva. Nu kommer domaren och fortsätter 11 lugga. Så jag vet att Trent inte ordentligt finner så i att han lustar till fotboll till Syra. Ja. Alltså så var det övergörande så gör vi det bara match i United fjäppar rösten men tar spel för klan 4.
Så tandisen så jag det heller inte det. Elven stackaren han är tvungen att lusta efter en så jag har så han fyrir sig bara toppen. Och så att det går mikrofon och det är inte underfullt det må man säga. Ja. Hade multitasking och homestöj. Men trots allt är det en spännande distrigång. Ja, det är jaunor och vi såg att det är ju Anna som öjer stig och hon skumpar akkurat in här så är GT hon för två steg hela disten. Men till stadverk nog till 11 vann där tror jag det första sättet vann han 3-0. Men så är spårningen och för Trent efter en matband till ett matband från en matar vi och finner det om Tamblai är innanför eller utanför det. Det ser ut som Tamblai är tatt där här. Nu så har det GT, ja. Här är det jämnt. Här är det jämnt. Det är GT Strand och han tår att ta ut här. Han säger 2-0. 2-0. Elven han tog lugga som en firade Lucenter och så has this news time. så hasn't this news time. Ända 3-2 till 11. Och Elven Ferrische skriver han fer naskast en Ja, det ser han är semifinal. det ser ut att gänga väl till 11, ja. Han vann Gustav den sista dysten östne. Det passar säkert inte mot planer John för dig. Han alla ser ut vid löchen inte det var det. Hvis han ska hitta sånt något så ska han helst inte komma vidare. Nej, det ska inte öle kött ja. Och ska han så United så ska han östens kontra sig. Men ja, Elven var Gustav i Manchester och hukte till Liverpool United för 2000. Det sa jag Facebook. Ja, men det är hon så väl ont. Ja. Och Det stämmer ändå diskutera. Jag vet inte om det är ja, jag vet inte om det är mikrofonen eller om det var i betraktet till 11 som Trent vi har gjort något vi det kan vara. Så vet färra. så kommer nästa li in handa völlen. Vi får så smått det inte om man till den här finalgeiran här när sagt som är bara framåt för och när det var flyer det är verkligen och Balka spelar du vet inte hur det gick här nere Oskar det var så ganska helt inte. Det kommer men Elven har Elven han har spelat så just det mest där. Elven har spelat. Han lever i Balkaspel nu. Rock när vi tar öliga tatt vid att Elven lever i Balkaspel. Och ta Balkaspel liot. Jag vet inte om det var en liten paus då. Nej. Är det så att faktiskt skulle ut ha luft eller? Det är rock inte vi. Det är ganska ju nej vi tar Balkaspel liot så lugga runt av lugga av och få alla dessna lite mer. Och så minkar vi det liksom om öch som vi spelar. Så snart att semifinalen blir spaltar här i Chakon här som kan instanta och så vi får att ha och på östne. Det blir så 4 semifinaler och 2 finaler. Ja. Och till tvär sidingar ta. Ja. Det är ju 2 semifinaler i bölge A och 2 semifinaler i bölge B. Här så har vi Alexander, han är en av dem en unko. Han är grönon och en gentan Moin att hon heter Banta. Ja. Öll från en kaj. Hon är öll från en kaj och hon säger att det var riktigt inte smulat att hon helt vid kaj. Hon kom över klämma med Janne och domte inte att det var färden från Hamne till 36. Så fick hon ta via isen. Alltså det var känt röst. Annars ska sägas att en av dem så skriver i ett till runt på Facebook i att jag vet om ett land av vikskiftssändningarna. Ja. Det gick trutche månader så fick jag svär som säger att det var alltså inte trött det var fan profilen chat runt vattnet. Det passar. Han har sin egna profil som fjäppar. Det ska vi med oss åtlikna. Jag har vi inte vi hade här att göra. Nej, det har sett det där nu det var inte trött men det var hans fjäppar så det fjäppar som att upprätta sin egna profil. Schalt man föll sig på en berörd men det är jag bara nu. Ja, men jag skriver helt seriöst och vet om det var något ett FM eller en familj där var smärne som utsatta fälla i Solström vi folk kommer i rörsla människor här nu. Men här kommer inte svär. Jag finns inte man har rötna så fick jag sort. Nej, det var alltså inte träntor så. Och en signerad t-shirt. Ja. Så
Här ser ut till vi visste dags görskåldet. Det blev öliga drutt men man ser att det här gången det rättligt kött för sig. Ja, det går kött för sig. Och annars några toja att man spelar eller det som bäst på det. Inte så också, men tar du häver NM bortcha i havn om en förra veckor. Ta det så snarare att Disney skulle avgöras innanför i halvdelen 20 minuter eller 25 minuter eller här alloj. Ta skulle Disney inte vara långt än det. Och det är faktiskt en drickvedister, är det inte det? Jo, det är en drickvedister, men ta här var där som det här var där som jag tar här ivrig vid rörsklaren att ta här var två utkast i parst så att spela 4 set istället för bara 2 set som vi såg vi människor spelar här. Så ta blev att Disney så att näka drickvara. Tar här var så att det ösnen så när det är helt annorlunda, det är helt vad ska man säga? Det är helt annorlunda. Tar här såna egna bultar vi och vi hörde vi var en domarska i nu för slängar tusen här snackar jag om bultarna så jag har alltid sälja thailänding som var och helt det kostar ju skatt 800 kronor för att sätta och bara bultarna. Och det var såna egna bultar vi och tar skulle vara innanför några standarder. Men då man skulle köra för blader och sånt och då hörde man om att det var inte okänt med spelare att det tog och fristus av bultan var att blev här så det rullar bättre men tar så då för att spela så är bultan tinar efter så är det en blader där fann ju jucken testerna men det är nästan som doping. Det är så som förställt man det själv men det är 60 gossar men det är inte att vi får uppleva en ekvat och vi tar till NM med botcha. Nej, det måste ju hoppa i alla förrarna. Men här så kör vi nu till Dressmar en Koffringer och KF blåsen då. KF blås ja och vi så kör är kanske att han som är förmästare oftast i botcha. Och så rätt avslappa ut. Är öliga avslappa jag ska säga jag har vunnit en onkel. Det är otroligt stort att vinna mot Rom. Hon har tagit alla runtast då. Hon har spalt vi så Janne Johnson och helt i 5 over. Har hon spalt botcha. Är det så gammal sport det här förrän då? Och skibauer? Det har varit säkert ja, alltså smäran utåtfälla är inte så gammalt. Var det jag vet inte om det är 20 år eller knappt ja. Vi såg att om hon släpper ytla, hon kan lägga i mitten här och komma och lyssna till tattar ja. Men till Dressmar har kastat en rättliga gåan bult. Nog så tatt vi. Ja, han och han har lagt upp 4 hästen. Ja, och hon lägger nu akkurat så in och synte 4 så tar vi väldigt känna att släppa helt det att. Så att det ser ut att kunna bli en liten gysarius ner. Det är så att det första utkast än. Så stövan är 0-0. Det Dressmar har inpalt efter och hon har 2. Hon kan så han det skumpat han blåan också längt in efter det ganska det som röjnar gör nu men hon lägger bara Moira och 4. En annan möjlighet är att kasta en huvanbult så på framman 4 så en bult som hoppar på det ser man inte det ser man inte till men det kräver öjliga precision och här kastar till Dressmar så från urspalt. Ja, det var gott spalt till Dressmar det kan gott vara att han fär ganska han vet för efter matbanden hon eller hon brukte papper i alltid hon var rättliga grej här att det var 8-0 till Dressmar. Och maten man täller på annars är det att domaren tar bulten upp som tälja. Ja. Och så ger hon tecknet till sida vid dig och nu är vi så helt jag vill ha några jenter som stannar vid talvarna och sätta stövnar upp så här. Vi såg att stöva ner. Ja, så det och till 1-0 och vi kan inte samt att till Dressmar Jever on distriktsregna. Det är han helt säkert. Och här är det två av bilden till FM. Ja, jag har inte sett till Dressmar spalt. Han vänner nog här inne och ner vi. Jag vet inte var han bor i Lötne, men för om så ur jackan så. Hon helt att hon kunde fighta sig jackan den där Disney men nu för hon så nu är det så hennar ukast. Hon lägger han nog över till sin högra så här så att hon ger till Dressmar näka långt att kasta.
vi såg att hon flyttar så tackte ur att det är så ökar som möjligt så att hon kanske lägger han upp bättre och för det och hon lejer en att det har ringt att lägga han bättre än hatt där. Så spårning vad Det är spårning att det resten man klarar att göra i hatt där. ett alternativ kunde vara att kasta harst utan blåa så att han kvita för ut och ända så in i A. Det kan man gott Crossen, göra. Trobladen är bara hvis man röjner för nekv hvis man kastar för harst så ringt att räka. Och Black hade förnäga bultar väck så kan hon gott sagt hans vinna 6-0 utan att du Black hade låtit ner ut visst var det ohällt gör. Det som är givet till dressmanager det han röjnar lägga där så tackte att som möjligt så här att det var väldigt undan för Floresti. Tror att en janlöper är ju också en janlöper. Och det är inte han kastar ett laban. Nej, han kastar väl, han kastar ordentligt väl. Han finns det bulten var ganska nära stuttor men hinner ju ha väl han kan kasta längt att det är mycket mer att kasta. Och det som vi bara pratar om är att han brukar alla bultarna ju så och hon kan egentligen köpa sig en packa popcorn och hujat. Det kan man gott ja. Det här är Kortheim långt nu som det. Hon har gått så åt stig men som sagt det är 8-0 till Resmar Arren så hvis hon ska vinna dissen så må hon ha ett steg rätt. Och ända där 1-1. Vi såg att hon röjnar att knalla till till att hennes bultar ligger nog så tryckt här. Så hon röjnar fjärden hans bultar. Det är nog så hon riskerar inte så mycket att vi har kastat harst. Ända där 1-1. Blir så ett omsätt. Nej, så är det Janlöp. Det är inte förrän vi kommer i en eventuella semifinal som ändrar vi Janlöp att Hon atlas inte en semifinal. Hon atlar att få mer än det ena stitcher. det ser ut till att hon atlas har vinnat av det. Det är ju inte så viktigt till att jag kan nog göra ett soliga gott kast här och för skumpa in veck och henne har börjat lägga sig så bort här och hade bulten som gör att hon vinner disten och hon plear nog att kasta den sista bulten men hon ivast och synter och i halvtid hon kastar han men synter håll hjärsta. Så snart hon vinner 2-1 istället för bara 8-8 så hade han väl spalt, öliga väl spalt. Kalfringen han är Blitchjon hon är Sterna han är ja. Jag vill säga i Rinkoläba nu. Han är offeren av spelen och John. Ja, men det är så snart att man spelar mot runt ta vet man att det kan hända. Det är Rinkla. Ja, man såg att det Resmar han är riktigt att trycka att han tappade ändå distan allt. Det han spelade väl, han kastade väl och jag hade det här var ordentligt atlanen. Tack för distance i rum. Han lite smål fick vi det lugga väl. Ja, ja. Nej, men han börjar sig rätt en ditt att det är ju eller vad? Ja, det ser ut som att domaren för rätt och en örna kappas det mot honom. Isprinsessan hon är sier kong där runt i höllen i Brasilien sig och hon kommer i en final då, va? Hon kommer så i ötlen för en semifinal. Det är det som kan hända så vi har ju så vi har ju så Störli kommer i semifinaler och så knäcka det ja. Eller så händer det också som ger till att man inte kommer vidare men allra helst kommer man i en semifinal och det är då ett löjmen där man i en semifinal utan någon och tar vi spelar på Lekman Red så är det särskilt tror jag damer som kappast och tar vi då inte kvällsklan nu i vetter så här var det här tar vi då spalt så har vi ett öppnar spalt i Lyon och tar kon och Michael Lums tar börjar till att här samma fast där må vi kursen past det som då liv hoppas att skolan om så är det bästa kunde ju vara past. Tar börjar till. Nej. Det är vi här nu att man får finna semifinalisten fram till banan är så smått för vi att tömmas. Banan är för vi att tömmas och är GT att vi är nästan Leo vi inlägande. Vi basketbollen. Jag tog inte kött, vi har inte spalt mer en knappt 3 kvarter. Nej, det må man säga. Det tog inte rättligt väl. Och jag husker att vi får fylla en kaffekopparna. Ja. Och ta en liten stadsljud där som är fär fram. Och om kvar 5-20 minuter eller så inmynde mig att det var klart att det. Det inte Lucas en business ska lägga klart. Så inte domaren stand där i ta samman. Så tar skulle Lucas finna av alla stövnar få allt rockna samman. Och så GT att vi vill ju på semifinalen om ja, jag ska föra snacka efter. Jag kan föra Kanada August så finna det kanske en klockslett när
tar första semifinalen är vara. Ja, men vi gör så bara det att vi ber att kunna vinna. Hänga vi vill åter om ett lödebil. Ja. Så vi åter nu för SMB att komma här ute hemma stoven och vi skulle så ju hållt vi första hejsmärsta handarna. Och det tar röstlarna, visst det? Jo, det tar vi röstlarna som är lite när vi eller tej var fyra. Tej livet sina dyster och här är så inte några semifinal eller finala till en bölkor upp på fyra och här vinnaren för guld och han som var nummer 2 för silver och så för 3 showande brons. Och det är så att det gör klart här till att föra hanta där medaljerna och att han har så för vi till hållt vi semifinalen här tar man vi röstar. När vi människor här. Och det är här väldigt spännande i luften. Vi så ankra fram ur det är bara fram för Borrechocken här och bis finalerna och halvfinalerna lever upp till där så är vi så har vi det gott. Så har det gått ja. Och hör vi så tjär vi tar så tjär. Käntast man kan säga. Östnum hade tagit Jakob på Stronton, en ung strandingur som ända är som nummer 3. Peter Marsten och Viaröje, bosittande i Havn, han ända är som nummer 3. Och Marius Johansen, en garvar havnamauer. Jag vet inte hur han gör för att färra upp här, eller om han hör färra upp här, är alltid att han ser gott där, är var här alltid. Är stanten funt ja, gulden. Ja, han ser inte funt här. Och det är inte bara en kvar som handlar helt. Nej, det är inte en kvar. Eka Jensen handlar medaljerna och han har varit i först USBS så han blev stående 1900 och Fors. Och så i Parasport så han tar bröt namn i fjör. Så han har varit i game kan man säga i öliga kvar. En verklig eldsal. En eldsal, ja. Känner som lärare i lärarskolan. Jag har haft han lärare och tar jag här ute ja, lärarskolan. Nu är han så halvtid pensionerad. Så att man inte ser ut som han ser ut som en ung igen. Så jag vet att Marius Ferret. Att det är kort steg till och klapparna till runka här i höllen i Belgien. Hade det där? I Belgien i Ronhag, ja. Här är inte helt lydiga folk helt och hyckor så det är så en hålet att det är folk. Wow. Så är det där. Hur för vad är det? Så att så överraskad här inne. Och det var alltså tvärsymfall lagt där och sen här och i ena bollen och så skiftar man i teambollen. Är det så det fungerar? Ja. Ja. Kvar. Och det är alltså här har man ett tingsnä för att gänga fyra sig öllförne till de som är hemma stovna. Och i det första semifinalen här skulle så under 2 av favoriterna mötas. Efter Hilta och här är då som vi då snackar om för när hon har vunnit förra mästerskapen eller hon blev förra mästare en 5 för när minsta läge. Och Hilta är helt inte Hilta är blivit förmästare igen men eller när kan det pröva då men hon är gosse så
Hvis ikke jag är så färgerna blir att här. Nog så kött hon är donadig bocciaspelare. Så blir spårningen kvar Sindri av har vi inte akkurat kvar det skulle spela, men så får vi flotta över av banan här så. Så, du standar det här så skulle. Bara fram av fyra ögon. Ja. Och är den annars snackat låta kast om kvar börjar eller alltid rejer som börjar? Det är alltid rejer som börjar. Nu vet jag som Tröndur har kastat låtakast ett om han har bara just här att han som fick först i ända som han som ständer förra och är det samma rejer. Men som oftast är det inte så farligt för akkurat för börjar. Han släpper ju att börja åttan. Men det kanske inte vara en 4 månader. Det är det vi först. Vi så just att om hon tar och kastar han i sina vänstra sida så långt väck från helt som hon över kan. Och hon börjar första sätt och jacka som hon gjorde och Jan i Isne. Det gör hon, ja. Så får det så som hon möter för jackan när man har lött och men hon är en avslappnad stil där han kastar handen nästan i lomman. Hinhanden så. Men hon lägger en gåan bult. Också takta att vi kvita vi söker helt hon ska göra ett rättligt gott kast för att släppa takta att det gör hon ösnen på en vägen. Hon lägger han lukar som udom och helt takt att vi kvita bult. Men hon gör det bara upp att det bättre nästa för. Det ser på en vägen utlad blå än att han helt väl spalt och semifinalen så. Att det kunde vara dörst kast. Ja, det kunde också vara ett gott kast, men det var bara nästan. Så jag vet hon täcker och skumpade han reja långt väck från till kvitt och så att hon kanske lättare i huvudet till att lättare släppa till. Och det gör det nästan otroligt. Hon fick sig också några luft under den där bollen här. Är det några vi att alltså stäcka en shoulder eller? Det är nog mer en personlig stil kanske som hon har så att hon har kanske mer backscrew att hon kastar. Hon kastar det otroligt väl läckra nu. Vi händer dem. Vi händer det en hand i lomman. Ja, det är öliga avslappa och Hilda har det jämnt det här. Jag vill helt vara en på allt efter med onhus och trutchar men vi såg att Tröndur man lukar för att mata för jag vet att för tattast och här såg jag vid denna lilla pinsett att döma vi att det är ute och tar man mycket anbån som vi där finns och har vi haft mateband och ejamal och kanske sådana stora träpensetter nu så finns ju chatnakar smarre som är då öliga år att döma vi och vi såg att Tröndur gav på om att det var hon som det var Hilda som var tagit där och ska så kasta. Hon kom ur lomman hon inte onödigt för så hon följde kanske pressa på sig nu. Hon så tog hon jag vet två bultar efter nu och ska ut för när vi en blåan här. Hon ska hon lägga sin äkna sin takt där. Så får det så jag att hon gör han lägger han. En någon som har kastat. Och man tar ettna stämma. Hon lägger han så bort till synar och nu är Hilda så in på allt efter och här kommer lite ristar lyssna till hötten Hilda. Får det så tjocka och hon förrerar jakra ett steg till hon gav Hilda. Hon gav ett steg att rätt så att hon fick 2 steg till förra utkasten när vi ser semifinalen och jag runt och så vet jag att det riktigt att vinna mot Rom tar det kommer att Rom 2-0. Ja. Det är öliga till hon spelar Scholtan vet. Och Jerry Snackrosen. Hon Jerry Snackrosen. Han spelar Scholtan med vanligt sätt. Ja. Det gör hon Scholtan. Så jag vet att nu är det Hilda som börjar. Hon för hitspåret på den här vägen och det är Jag har knökt vid att det första kastet är, tror jag. Nej, det första kastet var kanske inte akkurat här som hon yngste då.
Hon har nog yngst att det var synd tattare och synd mar 4 banan tja hon. Så hon har nästan på en banan men hon räcker heller inte så väl hästarna. För det lyssnar vi så innan. Så snart Hilda kan lägga en gå en boll. Nej, elegant. Ja, vi först är det otroligt veckorspel att kan man inte släppa undan. Så tar man ser att han ordentligt går och kastar och ta. Det är som man ser det är som att se det går skott på trygga. Ja, det har bara spurs ofta. Jag pratar näck för. Jag hör det. Ja, men du stämmer av mig bara snö. Karriären. Nå, Jag tog om att jag vet inte det var ett gott skott var det. Det var det hon fick. Hon har två bollar tattar i ett men så inte till Hilda hever trutja bollar efter. Och nu för att Hilda att av veckorskast här hon över en boll snarare men han har en rotla så lysen för längt. Så nu var det hon vänskapen vi allt sort hon tror på att ta kast. hon får inte rinna i halvfinalen eller. Allt hon helt att det var så tryggt att hon liksom bara vänt sig vid. Ja. Så spelar domaren spelar med den. Ja, säger domaren. Ja. Men vi såg ju att hon är nöjd att huxas för när. Det är ofta så när man kan gott huxa där för ut av banan och hukt men det är inte ordentligt lova för att hitcha kan man ska göra. Nej, du ska stanna ut till lite förra kanten. Förra kanten här ska du stanna medan du spelar. Och då ena så du släpper ut och det visst var osamt vi domaren och tror ro att motmala så kan domaren be att komma ut och hitcha. Ja, och där såg vi 11 några för när det. Ja, 11 var inte men det var mest att han inte släppa loss att fotbollsmannen igen. Ja, de hon inte. Och här så jag vet att Hilda har en möjlighet att hon har två bollar efter. Och hon lägger en innanför och lägger hon nästa innanför så är hon i finalen. Och det är hon näst. Det gör hon näst. Hon vinner 3-0 så det är det en liten sensation? Ja, det går så otroligt väl spalt till så sista bollen är helt. Och det glädjer hon. Det var otroligt flott spalt av helt och så sista sett i här så. Hon händer lomman att du kapitulerar. Ja, här tack domaren Sjön Eisne. Hon mötte Hilda i stor form i 17 sätten. Det som Hilda gav fra sig här i 4 sätten till hålla en innan det väl och vilja i 17 sätt. Rinkliga. Ja, men jag tycker inte hon är så runt. Hon är varit vi Special Olympics i Nekvar som bordtennisspelare. Hon börjar med större bordtennis som hon har ju nog ett outtal av medaljen och sen bär mer än 9 och 2. Jag är bara inna. Två är så näkrar. Men så hon är runt. Hon har vunnit och hon har tappat näkrar för Östern så jag tycker inte att jag tycker inte läge så öjliga ringt. Ja, det som vi tar som Johan i Eisne att det är ganska utbyte händer och så är det där. Ja, det är nog det. Nu så jag vet Valdemar och Michael som är så hinner semifinalen. Och vi känner ju Michael som en av favoriterna. De känner honom som ett startfolk så att det kan här uppe. Hon är startfolk kring gården, ja. Jag har finns kakor från jokten här. Och då är det otroligt alla baka kakor. Det kommer ut. Det kan låta för det. Inte för. Det kan man inte komma åt honom. Så jag har valt man lägger inte så länge kan bult hästen här och inte så längt i men och Lucinder till sina vänster så ja. Och så flyr han så jag syns i mot Michael för att få bulten ganska lite och händerna på banan så nästa som möjligt. Och Tajer han är otroligt väl. Han lägger han på i händerna banan så vi ska släppa till där så enten man lägger han vid synar av eller han flyttar hans boll väck. Men Michael är runt och spelar så vi men hiven att se Berg och Michael som jag säger inte vill passa när finalen det är väl sant. Ja. Men alltså det är ju bara jag hade inte tagit knäcka från Taimon. Det är ganska bara att hinna är och för vi kommer till helt är ju en ung spelare. Hon har inte spelat i Nekvar men här så kör vi Michael Ledger nog en boll som allra helst det tattar än han har valt mig. När Michael och skilta hon lägger han på ett swinnare och hon får bara men han finns ett gott stä att lägga att han nästa i kullen mitten där blå och ja här är gott loss.
Här ligger väl för att lägga en bult mitt i mitten här. Nog så lätt borde det vara rakt akkurat här som han lägger han. Man skulle nästan höra då. Ja, man skulle tro han hörde också, men jag tycker kanske att detta spalte sig inte tyder så rätt lätt skott att lägga han akkurat här, men så Jamaican hon vill gå så pressa. Så spårning om hon kan svära efter. Det gör det hon gör här. Ja, det var inte Valdemar är stadigväck tatt här. Ja, så Jamaican har röst igen. Och hon har öppnat efter och Valdemar har 4. Men nej, hon har stadigväck öppnat. Det var inte som Valdemar har 2 till. Han är så öll från den ena. Ja, men ger Valdemar när han så kan han riskera att han flyter henne av allt helt in i motor och så är det så när bara bulten nämma vi han kuda bulten på en rejäl och en blåor så ändrar det 8 så får det ett stip harst. Så till Ivar samt kan Valdemar väl göra. Han kan nästan välja bara SEJ bäst men han ser ut som han atlas här morgon heter ena stig. Nu ser det ut som att han monte. Så jag vet det heter jant. Här tatt. Här är inte millimeter att göra. Alltså det är öle kött han ger sig såna bjadna tennast. Det är det, ja. Och då ska man passa öliga väl på att det ser ut att han gör det. Nej, han får inte tatt där. Han läser långgrupp i mitten. Nu släpper han så till. Han är framme vid den ena. Ja, han är framme vid sån, ja. Han nämner vi. Han tar närmast och spårningen är så egentligen, är det väl det värsta satsa såna potentiellt bara för hitpointer som man kan skaffa nu. Det är spårningen kan ju. Det gör det. Det gör det han just nu. Det är släkt för att han fick 3 steg på Sjuras när just. Och han är en bullet. Han har en bullet, ja. Från urspel. Det är oändligt gott, ja. Han fick skumpat han öarna och lagt han som han kastade in i mitten. Och jag vet inte om man släpper till här ute i fjolrösten. Det vill det nästan otroligt hvis det bara till. Får det så tjockat. Här ligger en blå över mitt i mitten här. Här ligger en blå över point för, ja. Här var Gustav Öjn, sier Trentor. Han sier 2. 2-0 till. 2-0 till Valdemar. I första utkastet. Så är det spännande att veta kan Maiken klara att göra vi Valdemar och i 17-17 någon. Det är stort att få en ettla Maiken till arbetsmål i morgon. Så vi hoppas att det kan hända väl läst. Ja, det var Gustav det är också att snacka om det. Ja, det är man vinner ett täpper. Men nu är det så Maiken som bestämmer i början för hon lägger bulten och hon lägger han ganska liksom väck från här som hon attlar men jag tycker att hon är nog så nökt vid banan till ganska till att ja, Valdemar släpper väl till här. Så jag Valdemar han huxar sig väl om oss. Han vet att det är ständigt rock på spel. Så jag Valdemar lägger en bult innanför och nu så är att det är ganska trubbelt att Maiken släpper en mittelnatt. Alltså är man bara ser det ut från timeband sett men vi bara spalte för det att det är faktiskt rätt imponerande. Det är det, ja. Alltså jag kan Maiken här hade varit otroligt gott kast. Maiken tog öliga väl till så där kanske inte här men jag syns hon tog öliga väl att lägga bulten en huvan bult bara framför så där hoppa på. Ja. Så hon liksom kan lägga där i mitten alltså vi har hoppa på ta då till att Maiken sa man kan nästan kalla det för ett trickshot men det är liksom en av hennes kompetensen som hon då rörliga väl. Men hon är osäkerhet hos den där 5 fatal. Ja. Här är inte mina och andligt någon. Nej, och Valdemar är lika kallt som hon. Han lika kallt. Han lägger bulten, han skumpar händerna väck och så är det han skriver sig nacken så var det förståndet du står här. Koncentrationen är öjlig och domaren han är simpelthen runt banan. Domaren säger här var lite paus. Jag vet inte om man ska ha ett matband eller en pincett ett loppstat. Att döma vid, det ser ut som han får ett sån här pincett. En matband. En matband, ja. Han skulle ha ett matband. Och det är skönt för att släppa sig hur är nästa kasten.
Hur har fått det mat där ja. Annars kan jag alltid Thomas så lomman så visst det är. Ja. Men i hinner semifinalen här så kör vi till att Ranva alltid vann 5-0 mot Puntabridge som är syster till Tower Puntabridge. Ja, och stor fröje om madammen. Så vi tycker att det är alltså Ranva är helt säkert i finalen. Här så vi Michael skoppa att han bulten av Altmar upp att det tattar i att. Det verkar som att hon inte ordentligt samman. Det hon kan inte ordentligt samman. Nej, hon ska ju ha två steg bara för att få i handlög. Så ska vi då göra en straffekapping nästan. Och det kommer Tor Puntabridge han nu nej Michael. Nu kommer Tor Puntabridge igen. Ja, han vill ha mig av flidan. Han ska vara chefren och lätt. Det beställt då inte bara nu. Men du kan komma hit och jobba lite. Du är här. Så är det gott lä? Ja, super. Nå, men här är det för spänningar. Spänningar är spänning luften. Ja. Här är tatt. Här är omväntligt tatt. Och jag hoppas att Michael spelar väl allt, men Valtmar spelar otroligt väl just nu. Och på nu jag vet inte om Michael har ögonbult eller om han har två innanför här. Det är en brännande spårning. Det är... Ja, här är tatt. Men som sagt, hon ska ha minst alla 2 steg för att för bara få Janlök och Valtmar ska bara jag säga få en tatt till så är han i finalen. Om Eier kan tripa. Ja, så är så det blir ett drabba nu. Kastar jag Valtmar. Han är så för han till spårningen. Ja, till spårningen kan Michael klara att göra vid handan bäst. Och det är Michael som är första bollen nu. Det är allt avgörande bollen. Ja, men hon ska som sagt ha 2 steg så hon har inte nog bara få ögon innanför. Hon har fått 2 inom så hon ska bära över Donald och allmäntligt helt det här. Hon ska inte bara få så inom hon måste först kan annan inom måste. Och det är nästan omöjligt, men man fick kussert han innan. Så är spännande att veta kvar hin ligger. Inte trönt för att mata att han innan när kom. Jag vet inte vad Valtmar har sån den möjliga spira kastövan ner nu och så ser han ska jävest. Han kan så ändå flytta. Men han kastar en späcklig boll så riskerar är rocken vet du. Han riskerar så går så snacka vi har kastat här. Så är spårningen här 8. Så är spårningen med Hansa på. Och så för målband ska matchband. Och så är det spännande. Kvärt ändar heter vi. Verda kaka till start för kring Garden on the margin ettla verda ungen kaka. Det är spårningen. Det är från allt av dessa matins ni jag tränta på nu. Ah. Vi där finns en tre kommentator. Kan se det igen. Ja, det var kaka i kring oss. Det blir kaka chicken Garden. Det tar man väl. Helt han säger att det var 2 till Michael. 8 till Michael. 2 till Michael och Valtmar vann så och så är Valtmar i finalen. Så finalen var mellan Valtmar och Hilton. Så 2 är kan man säga större favoriten. Tar det så och så är det som Tej har så som Tej har spalt. Nu vi kommer systern. En fler gesture. Du får inte själv då kunna. Ah? Jag tror inte för bilen du tar på igen lite. Han är fin. Det är ja.
Ja, flocka, det är ordentligt flott. Så det här är akkurat som det är att vara, man måste säga, och Färdigt. ödför. Och komma bötten och allt rännande i rösten. Ja. Inte kvant det pappen i sjön någon. Nej, det är akkurat det som är, och ödför kunde vi vanta en spännande. Vi får söka finalen. Hon får börja nu på den här vägen. Så vi söker helt och Valdemar kommer här att göra sig klar. Och hvis jag tejpa i halta av fram vi spelar så väl som det gör det i semifinalen, eller halvfinalen. Så var det Augustsjön oallmäntligt spännande. Så var det spännande. Det var en spännande final, ja. Taurur är färdig att täcka sig bötten och det gläds vi självsagt om. Han får anse att det bötten är han ska och det tackar vi Taurur för det. Han helst inte konstanta fyra här. Nej, men det är gott att ha folk. Så var det tur vi Taurur tur. Ja, men så är det finalen och det här är rätt spännande. Det är spännande, ja. Så jag vet så hitch med runt, så hitch runt och så att tar övriga så en så i domarna som var tar det alltså farner och dom att. Där farner och dom och här skilli är alla där stövan är 1-1. Annars ja och jag hukte ju Janne till länge sedan jag ser såna folk vill löchen som i det är rattliga nek folk utanför. Det kan bli ganska bra om att kapisen är liksom som är spännande i Iron här över annan än KI som det för sändande där men Hape viskar till att vara lysande bättre än det här över. Absolut. Och som till två affären här för att här kan det. Säkert en pastor. Så, men så ska det snickva sig om botcha att det finalen är vara sparskar gång till där sagt. Den första finalen är det. Och vi har sett gott botcha för sen på och hända finalen hon Hvis de spelar samma Lucas som det gjorde Janne så blir det väl spalt. Så blir det spännande. Det går så spännande. Jag säger. Ja, det är akkurat det. Det blir en spännande final. Och vi ser att det är Valdemar som börjar. Han är rejor och han börjar alltid. Han lägger en bult nog så nytt men ja, han får inte så brett vid honom. Nej, men det är ganska ösnen för att helt inte ska kunna skumpa bulten så lätt ut av banan. Och så flyter han sig sin mot helt och så röjnar han några lättjan i banan till henne. Det gör han öliga väl och Janne. Det gör han minst lika väl häsförna. Han lägger han och ser bort i banan till helt och så är helt över nötta lättjan vi så innar ja. Så jag vet till ofta men också rikt. Annars så man vi så innar och spela under Miken tar man nog vara 3-4 plats. Det är nog om 3-4 plats ja. Och hade ju Garva i finalister som stand här och kanske en finalgrepp som flyr hade eller tvär som man flyr hade väntat stå finalen i år. Ja, det har man nog. Men jag vill säga att det glädjer så att det är honor folk som ösnen kapacitet här. Absolut. Här så jag vet nog att det är ont som är tattast Michael har brukt sina bultar och röjner så att få ta nästa och tredje steg i ösnen. Men i finalen här är helt lagt sig framför och Valdemar ska så röjna släppa en om. Det gör han nästan. Är det vi vilja att han räkar sin äckner? Är det för få allt tattar det? Är det tanger? Jag tycker han röjnar att släppa så tatt ett som möjligt. Han röjnar att släppa en om, men Valdemar tycker han kastar öliga väl, men han kastar inte så hårt. Och det så vi det här att det löser inte alltid kasta så hårt. Nu kommer han lukka som en om och han har lagt sig när så mycket väl för att här är riktigt att släppa jöknen så helt då. Så snär att de körde helt akkurat här som vi snackade om Jan här och tar rika ja. En otroligt god huanbult som hoppar upp om och läser så i mitten och hon har så nej kanske hon är för nej två hur nog. Hon har en bult efter ja och vi såg att Valdemar har två rätt men han är riktigt att släppa tatt till hästen här utan så han för på och ta har vi inte sett han just.
Han rönte så vi en lite skruva men det gick så det är inte så Det är nämligen inte nämnt. det är inte nämnt att skruva en bolt i watcha. Det kräver också nek. Men tar det rickar så ser det gott ut. Det är rätt att det var akkurat kastet kanske det var så längt men Ja, det är spårningen. men han har en liten penan boa. Allt att det kastet är en liten penan boa. Då man lukar för efter matbanden för jag finner det av kvar och i Så är det blå bollar. här för helt så sista bollar och 8-0 till helt och var det så. Hon slapp så kasta sig boll shot hon var närmare men det var tog att Valdemar hon boll här efter. Så helt där framan för 8-0 Arne för i halt vi tar 17 sätt av som dysten här och hin finalen så är utklara liga men det fick inte vi för det vann hemma. Är hin finalen långt Leo? Det ser utklara liga och hin och banan. Och så hållde det kött där. Det går inte kött vi först ja. Som kast är öliga eller som distri öliga skjutrat. Att det är okej. Så jag det tycker inte helt ordentligt nökt vi så kast shot man har tagit vi så Så om det inte ändrar 1-1 nu så jag hade inte sista sätt i ånse. det är sista sättet. Det är sista Och sätt då vi så där. ändrar 8-8 så måste vi hållt vi en Ja, så är det. långt att lagt till. Och det är en straffekapping till GT där för kommer tattast att krossen som är Amina. Och det hemma ju. En boll där eller Inte klar i hur det har avgrat visst av er men det kunde gå så trött på det. Vi så att det är en Valdemar som ska kasta så helt hon kanske är färdig bland nöktvis ut första kast. Valdemar var sin ohäppen han lägger sin egna boll till det fyra. Och här körde han ett verkskast. Kastade en flott boll. Hilda Sverrats. Hilda Sverre på en natt som skumpar han väck och Hon heldur hon eier att kasta i men det är spårningen om det hänger så. det är det som händer vi först. Det händer inte alltid. Det är inte alltid att man blir så ofta med för ett matband men det är särskilt att det är jauner. Här blir det bara trångt där inne vi ska skjuta. Men det är en Hilda som gör. Jag vet inte om hon bröt den här men hon går så flott han reja Luisen så. Hon borde då tror jag sig här för hon där. Det var samt om dömaren samtidigt jag kom på men det är alltid dömaren säger att det är rätt som gör så det är Valdemar som gör. Hilda har två bollar efter och Valdemar har Trutchard. Olja koncentrerar hon. Spurningen om hästen här flotten här sån här bältren som han flotte.
Alldeles inte i munt den tattaste blåa. Ja. Han säger att det är en Valdemar som har kast. Ja. Och det är alltså sörsta kastet, så han har en boll efter att han bryr sig. Ja. Men det ska handlas, och det ska handlas nu. Ja. Han ska helst få ett steg minst. 2 så vinner han. Det kan bröta kött. Sen flyttar han den här reja och synter här. Han flyttar gussor han blåa. Så här bröttes det gussor åkurs. Ja, det är... Centimeter. Vi får kalla för centimeter Peter. Ja, han Navnen, Tröntor, han bör timpa med att veta det. det är längt i mitten när man brukar det så ofta. Ja, det må man säga. Och nu är det inte färre än 2 domare av ötlen. Ja, det är att han kommer in när pinsett och när de har bättre så pinsetten det är en shooter att avgöra Ja. än det är vid matbanden. Men det är inte som vi öll nörr om det är smaksäkra man damer bättre. Som idag man släcker pinsetten vill hellre ha matbandet. Men om då man inte bättre matbandet vill skjuta pinsetten. Jag tror jag vet att han blaj är nog tattare än han rej. Nej, det skilt att han rejer tattare än han blaj. Det är så är det spännande ju. Så Hilda ska bröta uppkost och så tar Giorgio Giorgio på en vägen. Han kom via en flott kast i här och skumpar han och han hoppar på och han lägger sig faktiskt på till så innan att gå ut. Så nu ska Valdemar nästan kanta. Hvis han ska vinna den listan. Ja, om jag bara för att få ett ena steg och potentiellt en omlöst eller ett omsätt. Det där, ja. Och tar så jag nu, det är potentiellt största kast av den om, så någon. Och sorg. Ja, jag såg inte av Valdemar, han är väldigt spänt, men då svart inte honom. Och Hilda, kan Giorgio här? To. Tack det är mycket inte ut, lätt men fram. jag har alltid och kastar så man säger Det lujer otroligt väl att hon har gjort det så att Valdemar fick 2 steg. tot. Det här märker att Valdemar blev förjamästare i Böltsjö A. Och Hilda blev vann en sølvmedalje. Hon spalt sig av och vi tar tås om just detta kast det här tar man skjuter här Ja. och Hilda valde att sända en torpedo där. Hon valde att röna att avgöra det, men det var bara slänare för hon häsfär. Nej, hon avgjorde så ödlen för. Ja, hon avgjorde det, ja. Men viring för tog Torur för ni att trösta. Tar på Bridgen långt sagt det som ska sägas om att här vi gärna men hiven efter hvis vi ta hålla fast ut och utåt andan som är ojus ner så ja, jag hade ju en gång för ska chatta ut. Nej, Ja, inte ganska honom då. jag tycker att Hilda, så man tycker att hon är sin skuffa att hon kastar det kast här. Känner han också väl till att veta att damer inte täppa. Nej. Ta gör inte. Och jag tycker att det kastar för att Erkan är lusenter till att jag alltid att hon vet att hon pjötst inte kasta så hårt här. Hon kunde kanske vara nökt vid en jävnlök. Akkurat. Och så kanske vunnit det härifrån. Men istället för så valde hon att kasta och ta kasta en siren. Det tycker jag och så Valdemar siren. Ja. Så kon Torur snöj att Så du akkurat vi här i Torur. Okej. Så Torur kom som en annan ninja. Men så är det som är mest spännande vid att ta sig runt att det är nekvars ner som ejer rättliga nekvar medaljer och onkel ska ha vinna till samlingen. Ja, det är Valdemar för som också finna gott medalj och Hilda för sin sølvmedalje och så vet jag inte kvar fick hinna. Gunnar vann brons. Anne Puntabridge. Och Ranva blev vann i Böltsjö. Det var
glädjer Lotakar och podium må man säga och en medalj till samlingen där. Det är som du var sinne att det är fler medaljer vi bara tillsammans. Är rock vet du ja. Så det lukar vi att vi får överfunta det. Min medaljsamling är som sagt inte stor men det är stort. Flott steg locknar och glädjen hon inte att ta fel. Nej, glädjen inte att ta fel. Vi hade man sa att Aran mot hem där rätt upp på mig och mycket glad för det. Och kanske ska klocka isne. Kanske, men hon visste nog att han vunnit i finalen spelade hon. Finalen vann hon mot Anne på Bridge. Ja. Och Anne Jospen är på podium så fällskapen han är intakt i den till för oss vi Ja, det är tack vare vi utanför här. Fällskapen är alltid otroligt goda. Ja. Det må man säga. Och det blir jubla hinner med i hötten. Här så tror vi att hon vann en bronsmedalj. Det vill säga hon vann bronsdisken och Maiken. Det är vad samt att vi får kaffe i morgon. Ja, det är men och Maiken är det goda villkor så här jag har sett här vunnit tappat man för det till allt det vi öliga och utrotaranta. där det tossar svinna mitten av podium och så kör vi då istället. Färdigmästaren i Bälcha. Och utan att ta några från honom men så var han alltså häppen i så sista kasten. Ja, han spelade väl. Alltså han spelade väl mot Disney och mot Mike han spelade han för mentalt väl. Så sa att Disney han var lyssnat helt gjort. Alla sista kastet. Det hej väl om det så hej hon kanske sagt vad ska vi ta om det sen. Ja. Så får det så att vi bara så kommer bara geta vad det hänt men men en flott steg och en glaver vinnare och ja men jag vill säga så att helt hon är short och nej hon är inte helt begeistrad. Nej, jag känner man så mycket väl till att vita att hon är short och mycket vi. Nej. Ja. Nå, men det här var så där och vi här var vi ser lötene giv utifrån pasta för en inblick i kat fyrfest och jag hade en söndag ute vid Lötjen. Ja, är det först för det sent? Det är det allra helst och kanske inte senast föräldrar vi har haft från ur lite och så spänningen är borta till okkon normal och hej när sagt men vi som kallar på det kunde kanske vara spännande. Man kan alltid spela bort. Det här kan man alltid. Taurur att kommer men vi får ut för det på ett tvärskont vi är livet tvärskont ska släppa. Och jag får tacka dig för att ska du vara med och till smukter hemma. Tack för att du tog det med kon och ja, morgon månad där vi får så onka kaka kring oss men framman har gått big shift. I vill ju låta det få kaka från Mike i morgon. Jag tar touch på. Ha det gott. Tack för.